Det här körkortet gick ut 1949. Ja, men du har ju mitt personnummer där i alla fall. Du är inte 65 år, det kan jag se och förstå. Det är ingen idé att jag försöker förklara det ens, men jag behöver träffa en läkare. Nu får du faktiskt sluta, hörru. Det här är en akutmottagning, det är ingen kontaktsinstallation. Ta mig på allvar nu, jag är ju sjuk! Du verkar inte vara speciellt sjuk med den attityden. Du får akuta nu. Du får ta det där med din husläkare. Tack så mycket.